Kvinnan har ju en jätteviktig roll i det här att väcka hjärtat och att väcka den här förändringen som jag anser att vi behöver ha på den här planeten just nu. Kvinnan är ju i kontakt med känslor kanske lättare, i kontakt med sitt hjärta. Hon är den som föder barn, hon är den som har någon slags anknytning till kärleken. Och jag ser att kvinnan har förmågan att inspirera på det sättet och det behövs just nu. Jag älskar det jag gör. Jag är så tacksam och bara när jag tänker på det jag gör så blir jag uppfylld av glädje. Det är fantastiskt att få arbeta med det som jag arbetar med. Jag hade under några år haft en del utbildningar för kvinnor i personlig utveckling och så en natt när jag dansade i fullmånen mitt i Köpenhamn så kom det till mig att jag skulle göra en utbildning för kvinnor under det kommande året och att den utbildningen skulle gå igenom 7 dörrar. Det var den informationen som kom. Och det skulle handla och täcka alla områden i livet såsom relationer, arbete, själsligt, kroppen, hjärtat, det själsliga hjärtat. Så att de här 7 dörrarna på något sätt skulle täcka alla områden i livet och det skulle pågå under ett år. Det var som en slags insikt eller intuitivt budskap som kom till mig den där natten. Eftersom jag tidigt var så intresserad av personlig utveckling och då speciellt kopplat till kroppen så valde jag ju att utbilda mig inom det området och började så småningom att jobba med människor. Placera din kropp så bekvämt som möjligt på den här kudden, på det här underlaget. Och så tillåter du djupa, mjuka andetag komma in i din kropp. Har ditt egna andliga sökande varit en stor del av ditt liv? Ja, det har det. Det har det varit sedan jag var väldigt ung. Och det känns nästan som att jag föddes in med den andliga längtan fast den kom sig mer till uttryck när jag var i tonåren. Men jag minns även som liten att jag hade de här frågorna till de vuxna. Men varför är ni inte lyckliga? Eller varför gör ni på det sättet? Jag kunde inte riktigt förstå det, ibland den typen av sorg eller tyngd. Sen när jag kom i tonåren då var det ju mer utifrån en kris eller utifrån att jag drabbades av en mamma som blev väldigt sjuk för några år och som gjorde att jag försökte hitta ett ställe där jag kunde få någon slags harmoni eller få känna lycka inom mig själv. Och det var då jag började meditera. Vad är det som driver dig i grund och botten, tror du? Nej, jag tror det som driver mig det är det där med att jag själv har fått lov att uppleva att blomstra som kvinna, att få komma hem i mig själv som kvinna. Jag säger inte att utvecklingen inte fortsätter, men det är det här att andra kvinnor ska få uppleva det också. Och jag tror det är den längtan, det driver mig att se att människor kan bli hela.
Jag vill fråga dig lite grann om kreativitet. Du sa någonting om att kvinnor i den här gruppen, i de här rummen, får möjlighet även att måla, att dansa, att uttrycka sig på alla sätt och vis. Vad känner du, vad är det som händer med de här kvinnorna när de får lov att ta fram de här sidorna? Det är ju själen som får lov att uttrycka sig, och det själsliga behöver mer plats, tycker jag. Själsmedvetenhet och själsuttryck, och kreativitet är ju förbundet till någonting i vårt innersta, någonting som får lov att flöda och dansas och målas, och något som är bortanför kanske våra masker och roller och de vi tror att vi ska vara. Kreativitet får dig också att tappa tid och rum, och någonstans blir du också väldigt närvarande. Hämtar energin därifrån. Blir mjuk i hela ryggraden. Tror du att alla kvinnor kan uppnå lycka och harmoni? Alltså jag tror att kvinnor som har materiellt sitt liv i balans, för det är klart, är du hungrig och inte har mat för dagen, då är ju inte personlig utveckling det som står högst på listan, utan då är ju lyckan att få mat för dagen. Det jag ser kanske i vår värld, som är där vi ändå har lyxen av att ha det materiellt. Ja, vi har mat för dagen, vi behöver inte oroa oss, de flesta av oss. Där kan jag ju se att den här längtan att finna någonting som, de här frågorna, vem är jag och varför är jag här och vem är jag? De frågorna börjar ju komma när vi har ett liv som fungerar så. Och där är jag övertygad om att den lyckan, den här inre lyckan, den här inre harmonin, själsmedvetenhet och allt det absolut går att uppnå för alla kvinnor. Argo devasya